Ja, idag är vi ute på Tjursbosjön, tror jag. Det är namnet i Skälfossa, det är lite tjurigt, det är lite fram och tillbaka och det är lite för tunt. Och, men kanterna är bra på vissa ställen, så att vi faktiskt hittar, det blir väl åkt en mil i alla fall. Så blir det väl lite rast här och lite grillning som sagt på. Men det är en fin dag igen, lite pudersnö på isen, men ingen fara. Utan kanterna funkar bra och man får ta det lite försiktigt, så ja, det är härligt. Men i varje fall då så får vi väl hälsa på dem där hemma. För att, ja, och ifall det är någon som undrar varför jag filmar uppifrån, så är det för att man ska slippa se de här påsarna under ögonen. Kolla, ska vi se, om man gör så här, då blir det inte alls så bra, va? Utan här blir mycket bättre. Okej, men vi hälsar väl dem hemma som sagt och tackar ifrån TV44 ute på Tjursbosjön lite söder om Västervik. Hej!